Dag 17. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Repetition. Det här är min familj. Har. En fru, 2 fruar. En fru, 2 fruar. En make, en man. 2 makar, 2 män. En make, en man. 2 makar, 2 män. En syster, 2 systrar. En syster, 2 systrar. En bror, 2 bröder. En bror, 2 bröder. Ett syskon, 2 syskon. Ett syskon, 2 syskon. Det här är min fru. Det här är min fru. Hon heter Marie. Hon heter Marie. Det här är min make. Det här är min man. Det här är min make. Det här är min man. Han heter Thomas. Han heter Thomas. Jag har 3 systrar. Jeanette, Sara och Linnea. Jag har 3 systrar. Jeanette, Sara och Linnea. Jag har 2 bröder, Anders och Jesper. Jag har 2 bröder, Anders och Jesper. Jeanette, Sara, Linnea, Anders och Jesper är mina syskon. Jeanette, Sara, Linnea, Anders och Jesper är mina syskon. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.